Och tittarna har valt att få höra Erikas sanning. Och frågan är om du någonsin har varit otrogen. Ja, jag har varit otrogen. Mitt ex har varit tillsammans i nästan 3 år. Och det var i slutet av vårt förhållande när det var jättemycket tjafs. Alltså det var så här, jag vet att det var fel, men jag var otrogen. Men vad var det som hände? Alltså, träffade du någon på krogen? Alltså, eller? Jag... Tindrade? Nej, jag tindrade faktiskt inte. Jag hade hemmafest. Mitt ex var inte där. Eller, ja. Och sen så var det en kille där, så låg vi. Jättekomt. Ja. Strangt.